Fru talman, varför behandlas barn fortfarande som gifta i Sverige år 2017? För nästan exakt 2 år sedan, den 4 mars 2015, så debatterar vi barnäktenskap och tvångsäktenskap i denna kammare. Då var Sverigedemokraterna ensamma om att vilja se skärpningar av reglerna, medan övriga partier var tysta. Förutom då Centerpartiets Ola Johansson, som inte kunde förstå varför jag lade tid på att argumentera för skärpta regler för barnäktenskap. Det är glädjande att samtliga partier nu förstått att det finns ett behov av skärpta regler. Och också att vi får ett tillkännagivande till regeringen. Sverigedemokraterna var först och vi var också tydligast med var vi står och hur vi vill att samhället ska utvecklas. I vårt Sverige ska barn få vara barn. Aldrig kommer vi att acceptera att barnäktenskap blir en del av vardagen i Sverige. Allt som oftast den senaste tiden har företrädare för övriga partier upprepat att barnäktenskap i Sverige blev känt hösten 2015. Att det var då som problemet uppstod och att man sedan dess gjort vad man kan för att förhindra barnäktenskap i Sverige. Det är bara ett problem med det påståendet, och det är att det stämmer inte med verkligheten. Barnäktenskap i Sverige blev inte känt först hösten 2015. Det var övriga partier som valde att titta bort. Visst, det är sant att man 2014 införde vissa skärpningar och gjorde det omöjligt för personer från Sverige att gifta sig med barn. Men bristerna i den lagen visste man om redan när den antogs. Hösten 2014 registrerade av misstag Skattemyndigheten ett fall av barnäktenskap där flickan var så ung som 14 år. Det förorsakade en mindre debatt i media och Skattemyndigheten förklarade sitt handlande med bristande rutiner. Framöver skulle enbart barn över 15 år kunna registreras som gifta hos den statliga myndigheten. Detta rapporteras av både Sveriges Television och Sveriges Radio, men även av medier som Avpixlat och Aftonbladet. Det var alltså mycket tydligt redan innan debatten 2015 att barn i Sverige registrerades som gifta och behandlades som gifta av myndigheter. Övriga partier har medvetet försenat åtgärderna med 2 år för att inte behöva stödja Sverigedemokraternas förslag, utan istället hinna kopiera dessa och lägga dem som egna förslag. För att därefter söka vårt stöd för att tvinga regeringen till åtgärder. Frågan är om vi nu ska fira att Sverigedemokraterna ändå fick igenom sitt yrkande till slut. Eller om vi ska sörja för alla de barn som tvingats vara kvar i äktenskap i Sverige. Snabbast hade givetvis gått om regeringen valt att agera direkt. Men det är att hoppas för mycket, har jag lärt mig. Det tål att upprepas. Barn ska aldrig behandlas som gifta i Sverige. Jag hoppas att vi kan vara överens om det och att det också blir resultatet av vårt tillkännagivande idag. Fru talman, för de flesta i Sverige är det självklart att äktenskap och kärlek är tätt förknippat. Det är också självklart att man själv bestämmer vem man ska gifta sig med. Och man gör det utifrån sin egen fria vilja och sina egna känslor. Idag är det för oss självklart att äktenskapet är ett kärleksbevis mellan 2 människor som älskar varandra. Och den tid i Sverige då äktenskap snarare var en affärsuppgörelse och till för att bevara förmögenheten i släkten är för oss sedan länge bortglömt. Det är sånt som vi kan läsa om i böcker som berättar om hur det var förr i vårt land. Ändå är det någonting som verkar galet i Sverige idag. Unga i framförallt utanförskapsområden känner i allt större utsträckning att de saknar möjlighet att fritt välja partner. Det som för ett par decennier sedan knappast förekom alls är nu en realitet för en stor del av unga som växer upp i Sverige. Idag är det inte främst förmögenheten eller gården som ska bevaras i släkten, utan istället handlar det om att äktenskapet måste ske med någon som tillhör samma religion. Och ibland ska det påtvingade äktenskapet även
ge någon möjligheten att få uppehållstillstånd i Sverige. Lagen mot tvångsäktenskap skärptes 2014. Men till synes utan att ha gett någon egentlig effekt. Delvis för att den nya lagen är full av kryphål. Där både tvångs- och barnäktenskap accepteras. Men även på grund av svårigheten att påvisa att det förekommit tvång. De värsta fallen är kanske det som aldrig upptäcks och aldrig anmäls. Det är där kvinnan finner sig att vara bortgift och acceptera detta. Det är av naturliga skäl nästan omöjligt att ens uppskatta hur många sådana fall som finns i Sverige. Att vi dessutom har en regering som hellre sopar problemen under mattan än gör något åt det, gör inte direkt saken lättare. Det är unga kvinnor som riskerar att utsättas för tvångsäktenskap lämnas tyvärr åt sitt öde. Jag hoppas att övriga partier i framtiden även ska kopiera vårt förslag om en 24-årsregel för äktenskap som ska leda till uppehållstillstånd i Sverige. Vi vill att Sverige tar lärdom av vårt grannland Danmark. Danmark införde 2002 en 24-årsregel som i praktiken innebär att den som vill gifta sig med någon från icke-EU-land måste vara över 24 år. Detta ledde nästan omedelbart till att unga med invandrarbakgrund i Danmark utbildade sig längre och därmed även fick jobb och etablerade sig bättre i samhället. Man tror att detta till stor del beror på att unga danskar med invandrarbakgrund slapp undan släktens eller familjens krav på tidiga äktenskap för att därigenom ge någon bekant till släkten möjlighet att få uppehållstillstånd i Danmark. Vi Sverigedemokrater är övertygade om att en sådan lagstiftning ger samma positiva effekter även i Sverige. Fredagen den 31 mars så kommer Morgan Johansson att besvara min interpellation om tvångsäktenskap och den prejudicerande dom som kom i höstas, där tvångsäktenskap visar sig inte bara vara svårt att bevisa utan även när bevisningen finns och det håller så att straffet så är straffet nästintill obefintligt. Mindre än ett års fängelse för att tvinga någon att ingå äktenskap är knappast ett straff i proportion till brottet, utan snarare ett hån mot den som drabbats. Det hjälper inte att göra något olagligt om det inte finns ett straff kopplat till brottet som står i rimlig proportion till gärningen. Jag hoppas att regeringen här utnyttjar det tillkännagivande som nu finns för att verkligen skärpa upp lagen och även kopplar lagen till ett betydligt hårdare straff. Allt annat var ett stort svek mot de utsatta kvinnorna. Fru talman, att barn ska ha rätt till båda sina föräldrar borde vara en självklarhet. För 2 år sedan ställde sig ett enigt utskott bakom att fadern till ett barn ska kunna fastställas även innan ett barn föds. Detta för att barnet på ett naturligt sätt ska få sin pappa vid födseln. Även om föräldrarna inte är gifta. Tyvärr har regeringen inte ännu återkommit med något konkret förslag. Ett naturligt steg efter att man gett barnet rätt till båda sina föräldrar från födseln bör vara att ge mamman och pappan gemensam vårdnad, även om de inte är gifta. Fadern är en viktig person. Hans närvaro bör alltid eftersträvas. Allt fler undersökningar visar på vilka positiva effekter som barnet får av att ha en närvarande pappa under sin uppväxt. Bland de människor som hamnat snett i vårt samhälle finns ofta en gemensam nämnare i en frånvarande pappa. Pappan är helt enkelt en alltför viktig person i ett barns liv för att vi i onödan ska riskera hans frånvaro. Trots arbetet med jämlikhet i familjen kvarstår mammans rätt att ensam avgöra om pappan till det gemensamma barnet ska få del i vårdnaden. Detta innebär att pappan är helt utelämnad till moderns godtycke om det ska få finnas med i barnets liv från början eller inte. Lagen behöver därför ändras och moderniseras så att även gifta föräldrar automatiskt får gemensam vårdnad vid födseln. Avslutningsvis vill jag ta mina yrkande
Vi har ju en lång rad reservationer, men som Sverigedemokraterna givetvis står bakom alla. Men för tids vinnings skull så väljer jag bara yrka på reservation 12 om automatisk vårdnad för ogifta föräldrar och reservation 16 som är registrering av testamentet. Tack. Tack för det, och på Mikael Eskil Anderssons anförande och replik begärs av Tuve Skånberg, Kristdemokraterna. Fru talman, nu måste jag erkänna att jag vet inte riktigt hur jag ska lägga orden. Det finns ett uttryck på engelska, patronizing. Det här att klappa på huvudet och bli farbroderlig. Och jag löper stor risk just nu att bli det. Jag ber om ursäkt på förhand, Mikael Eskil Andersson. Det är inte min avsikt, men jag löper risken att bli farbroderlig. Jag skulle vilja säga att vi är ense om de här tillkännagivandena. Och därför ger Mikael Eskil Andersson tipset att inte gå in i den här återvändsgränden där man söker strid trots att alla är med en. I det här fallet, sett ur Mikael Eskil Anderssons synvinkel, så har han ju vunnit. Skulle jag vara riktigt petig så skulle jag ju framhålla att detta tyckte Kristdemokraterna rätt mycket tidigare än ni överhuvudtaget kom in i riksdagen. Om jag skulle vara väldigt petig skulle jag säga att det är faktiskt en liberal motion som hela utskottet har bifallit. Så när det handlar om att ta åt sig äran så kanske Sverigedemokraterna inte ska vara först i ledet, om man säger så. Men det jag ville säga är att vill Sverigedemokraterna, och då med representant i Mikael Eskil Andersson, komma någonstans i det här huset, så sök inte konflikter för dess egen skull. Sök gemenskap med oss andra i den meningen att man lägger förslag och inte sedan säger nu håller ni med oss, varför gjorde ni inte det 10 år tidigare? Till att börja med är det inte riktigt sant, och för det andra så är det inte en framkomlig väg. Ursäkta att jag säger det. Tack, Mikael Eskil Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Det var ju så att för 2 år sedan, då var vi faktiskt ensamma om att stå här i kammaren och förespråka att vi skulle ta bort de här pysventilerna som man brukar prata om när det gäller tvångsäktenskap och barnäktenskap. Och trots allt så känner jag att någon måste påtala att hade vi gjort det då, så hade faktiskt många unga sluppit befinna sig i äktenskap som man inte själva valt som vuxna fria individer, utan som de tvingats in i eller som de har gifts in i utan att vara myndiga. Det är klart att man inte ska söka strid, det kan jag hålla med om, och jag söker inte strid, så anser jag heller, men jag tycker faktiskt att det bör påtalas, att människor bör veta att den tystnad som var från övriga partier var kompakt. Det, i stort sett, med undantag från Centerpartiet som då gick upp och hade precis motsatt mening och förstod inte varför vi överhuvudtaget lyfte frågan om barnäktenskap och tvångsäktenskap. Men som jag avslutar